spela. Februari 73, Lundavägen, det är tvärån. 1973, första våningen, Dr. Jonsson, andra våningen. Vad hette han då? Det var i alla fall en väldigt alkoholiserad människa. Tredje våningen bodde, han kom direkt från psyket och var ganska aggressiv. Det var ett helvete när man kom hem och skulle komma upp på tredje våningen då. Den här låten handlar lite om det. Sen på sexan har en magisk dotter som ingen levande jävligt sett le. Hon låg inte heller i februari 73. Kanske mot våren när hon slickat alla sår. Tack för oss! Tack. Nu måste jag hinna med tåget. Tusen tack! Trevligt! Tackar! Tack, det är lite svettigt. Jag känner igen dig jätteväl.